Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är Titan AI. Filmen i korthet. Ja, det är år 3028. Jorden är under attack från energivarelserna Dredge som vill förstöra mänskligheten. De hotas av vad vi kan åstadkomma med det mystiska Titanprojektet. Vetenskapsmannen Sam evakuerar Titanskeppet från jorden när planeten förstörs, men skiljs från sin son Cale som han skickar med ett annat skepp för att uppfostras av sin vän Tech i säkerhet. 15 år senare så är Cale en bärgningsarbetare på en av många rymdstationer och mänskligheten har blivit en nomadisk minoritet i en galax full av andra varelser. Och Dredge jagar fortfarande överlevarna. En dag så dyker upp ett nytt rymdskepp vid stationen och dess kapten Corso visar Cale att ringen som hans far gav honom när de flydde jorden är en karta till det här titanskeppet. Och de ger sig iväg för att hitta det med Dredge hack i häl. Bra summerat. Ja, absolut. Det är ju liksom intressant hur alla karaktärer är. Cale som är lite grann cynisk och har liksom tappat allt hopp efter att han har tappat sin far. Ja, han känner ju att han har blivit övergiven av sin far. Ja, han tror ju inte heller på uppdraget där i början. Det är liksom varför rädda en mänsklighet som är utdöende i princip. Men han lär sig att bry sig med tiden. Sen har vi också Joseph Corso också som typ, han är som en person som bara bryr sig om pengar. Och man får ju veta senare liksom att han jobbar ju tillsammans med Dredge i hemlighet. Ja, det är ju som en sån här stor plot twist mitt i filmen. Liksom, att han har ju bara utnyttjat Cale. Och det känns som en standard, man ska alltid ha en sån karaktär med. Det måste vara alltid någon som byter sida och sen i slutet byter de tillbaks igen. Sen så tänker jag också, det är ju en tecknad film, men nu kan jag ju inte så mycket om rymden, men jag kände när de liksom får iväg med den där kapseln eller vad det nu var, och den sprack ju, och de skulle fara ut i rymden utan liksom någon liksom spacesuit eller någonting överhuvudtaget. De kunde ju liksom inte ha överlevt det där om det hade varit på riktigt. Nej, precis. Men det är ju fantasy det här, så everything's possible. Jo, det är det jag menar med tanke på att det är liksom rätt mycket fiction. Det byggs upp som en dramatisk scen som är över ganska fort. Så att de hinner ju till skeppet ganska fort. Men alltså just, de har ändå tänkt ut hur det ska fungera. Att de måste andas ut innan de kommer ut i liksom kalla rymden. Gör man inte det, då börjar ju lungorna explodera. Vad kan vi mer säga om skådespelarnas insatser? Jag tyckte det var intressant med de här olika utomjordingarna på besättningen. Hur de skulle uttrycka sig och sådär. I och med att de har ju en design som skiljer sig ganska ordentligt från de här mänskliga figurerna. Och det gör också att de har en helt annan dimension på hur de kan uttrycka sig rent fysiskt och ansiktsmässigt och så här. Och då måste man ha ett lite annorlunda skådespel. Det är en utmaning när man ska hitta rätt röstskådisar. Någon som kan skildra något sånt där. Det var ju liksom en annan scen som jag tyckte var rätt intressant när de kom till det där folket som skulle hjälpa dem att läsa kartan. Där det var liksom ett fält med
klot som hade någon typ av gas och liksom skulle man skjuta sönder den så skulle det bli ganska mycket skada. Ja, väteträd eller vad det var. Ganska häftig miljö där. Man har byggt upp en miljö som är som ett grunt hav fullt av, vad ska man säga, nästan röksvampar som skiner inifrån. En snygg miljö. Det kändes ju liksom lite farligt när de blev jagade av just Dredge och när de höll på och sköt där, att de liksom inte kom till skada med tanke på all den där vätegasen som fanns runt omkring. Ja, liksom några skott för mycket så har du en kedjereaktion, så att det är ganska farligt. Jag tänkte det var ju också en väldigt intressant blandning av musik som de hade i den här filmen. Mycket var väl tidigt 2000-tal, sent 90-tal. Ja, väldigt stilmässigt. Stiltypiskt ska jag väl säga. Och något jag lade märke till det var ju att mycket med sångtexterna, det var ju liksom, det speglar ju vad som händer i scenen. Så det är en ganska intressant vinkel där. Ja, intressant blandning mellan lite metal och lite punk. Lite rap var det där också. Och så väldigt passande till scenerna de valde att ha dem i. Ja, de har ju de här musikscenerna lite som ett, vad ska man säga, en liten paus mellan moment i filmen. Så liksom man kan flyga igenom den här gasplanetens ringar till exempel. Det blir som ett visuellt spektakel. Och så lägger man musik ovanpå det då. Och så blir det en musikvideo. Ja, nästan. Man kanske på 1 minut, 30 sekunder. Inte så ingående, men det är intressant. Det var väl en hel del ljudeffekter, men det kändes också som att musiken fick ju vara som en stämningsfull musik som fick föra handlingen framåt. Och det var ju lite egengjord musik där också. Prologen, och så har vi ju Planet Bob. Hade sin egen musik. Slutet då. Så jag för mig, det var ju, jag vet inte hur man uttalar hans namn. Graham Revell har gjort musik. Det är Planet Bob och så prolog, eller Dredge Attack, gjorde han till filmen. Ja, men rent visuellt så är det ju en väldigt intressant film, för att den är ju gjord precis på den gränsen när man gick ifrån traditionellt animerade filmer och började göra allting dataanimerat. Så det är ju en film som i grunden har traditionell animering, men väldigt mycket dataanimering som är liksom lagd ovanpå och integrerat på ett väldigt speciellt sätt. Det kan ju vara lite varierande resultat på det. Så det är väldigt snygga såna rymdscener och sånt där. Och när de är in här fruset gasmoln fullt med iskristaller. Så det är väldigt spektakel. Men i andra scener då ser animeringen lite värre ut. Säger så. Det är nästan som ett gammalt PlayStation-spel. Så det går lite upp och ner med den saken. Jag fann när det kom till Dredge, fienderna. Ja. De känns som att de är lite sämre kvalitet på animation. Det kan ju ha sin förklaring med tanke på att filmen kom ut precis 2000. Ja, men jag tänker mer liksom på att kvaliteten går så pass upp och ner. Och då måste jag liksom ställa frågan om kan det vara liksom lite outsourcing och sånt där på det. Så att man har inte riktigt hållit samma standard genom hela filmen.
Frågan är om det hade varit bättre att de hade kört helt handanimerat istället för att lagt till dataanimering. Så hade det väl kanske blivit en helt annan film. Men det är ju ändå en hel del av miljöerna liksom. Dels rymdscenerna som jag tyckte var väldigt snygga. Ja, alltså en bidragande orsak till att man la ner så mycket på dataanimering är ju att det är ju billigare än traditionell animering. Så att ha det där med de här mera komplicerade scenerna i dataanimering, det gjorde ju filmen billigare. Sen är inte det gratis heller, men liksom att det finns en princip och en anledning till att man gick ifrån traditionell animering. Så det finns en 2 också. Det var mer än vad jag visste. Det är liksom intressant om vad den skulle handla om. Jag tänker just med ljuddesignen här, de här Dredges rymdskepp, alltså de hade ju en väldigt särskilt visslande ljud som användes som en det liksom signalerade deras ankomst på ett väldigt speciellt sätt. Och tänker mycket på med Star Wars, de här TIE Fighter och deras liksom nästan djuriska vrål när de flyger. Ja, just det. Att det är en väldigt speciell ljuddesign där som används effektivt. Väldigt komisk den ljuddesignen måste jag säga. Star Wars-skeppen. Jo, jag håller med. Alltså jag försökte läsa lite mer angående det här att det skulle komma ut någon 2 av filmen. Men det enda jag kan hitta här det är att det är mer spekulationer på vad det skulle handla om och sånt. Det är spekulationer och sen så ser jag någon annan teori på att det skulle ha varit typ en remake som skulle kommit ut 2021. Men jag såg också att det är mycket bara spekulationer. Vad som kunde ha varit. Jag såg flera olika sådana där. Alla hade olika teorier på hur det skulle kunna vara. Jag hade gärna sett en 2 av den här faktiskt. Vi får se hur de challenges för att bygga upp den nya planeten. Ja, absolut. Det skulle ha varit intressant. Men det var ju också kul med den här filmen tycker jag. Att det var ju någonstans slutet av den tiden när det var liksom olika filmbolag som gjorde animerade filmer. Även fast, Disney var ju liksom en av jättarna då också. Men att det fanns liksom flera bolag som gjorde filmer än bara Disney. I alla fall fler som gjorde storfilmer om man säger så. Det fanns mycket B-animerade filmer. Fast det var väl mest riktat åt barn, sådana filmer. Jo, med tanke på att många av de filmerna som Disney har gjort så har det varit sagor och många av dem är ju liksom public domain så vilket bolag som helst kan ju liksom göra en film på de klassiska sagorna så det är många av dem som kanske inte har varit direkt snyggt animerade och Jag tyckte den här filmen gjorde ett väldigt bra jobb med att blanda den här klassiska animation-stylen med den nya datagjorda. Det är liksom vissa som kvaliteten som vi pratade om hoppar ju lite grann där, men den var inte så illa så att det gjorde filmen dålig. Den var väldigt balanserad ändå tycker jag. Och så har ju Don Bluth en väldigt speciell animeringsstil. Jo, man känner igen den på en gång. Karaktärsdesign och sånt där är väldigt distinkt. Finns det någonting som skulle kunna gjorts annorlunda eller övriga tankar? Jag skulle säga att pacingen är inte så jättebra i den här filmen. Jag tycker den går väldigt fort fram. Jag vet inte exakt hur man skulle kunna dra ut den på något sätt, men den känns som att den går väldigt fort.
Jag tror de var lite begränsade av att de måste vara exakt 1,5 timme där. I det här fallet så hade de kunnat lagt till lite mer scener. Med tanke på att det hoppar ifrån när han var barn till att liksom 15 år framåt. Ja, men han hade kunnat fått se lite mer hur han växte upp ute i rymden. För det hade gett lite mer effekt på varför han är så bitter, om man ska säga så. Ja visst, han har ju väldigt väletablerad personlighet väldigt tidigt. Men att se lite mer om varför han är så. Och jag menar, man fick se att han var barn och som var väldigt intresserad av uppfinningar och grejer. Och sen hoppar man över till att han är vuxen och han är typ, hämtar skrot i rymden och är lite småbitter på allting. Fast ändå senare i filmen så ser man ju liksom han är bra på att lista ut saker. Ja. Han kunde lista ut hur den här kartan funkar och han liksom lyckades lista ut hur han skulle ta sig ur den där fängelsecellen hos Dredge. Så att han är väldigt smart. Jo, men jag tänkte att de hade kunnat visa lite mer sånt så att han växer upp ut i rymden. Alltså så man ser fortfarande att han håller på med och dodla med grejer, mekanik och bygga saker och fixa saker. Nej, men jag håller med. Det hade ju varit intressant. Och det är väl om det överhuvudtaget skulle ha gjorts en remake av filmen att man kanske skulle kunna ha typ förlängt den en bit men inte för långt. Och liksom kunnat få med mer. Sen beroende på om det redan har gjorts eller inte, det vet jag inte. Ja, jag skulle vilja säga det att just med ljuddesignen att jag kunde störa mig lite på hur det var inspelat vissa gånger. För jag märkte att det var liksom skillnad mellan karaktärer om hur man fick fram deras röster. Särskilt då med Drew Barrymores Akima som hade hennes dialog. Kändes som att den spelades in på liksom lägre volym än de andra på något sätt. Jag vet inte om det var någonting med hennes inspelningsutrustning eller om det var någonting sånt där. Men just själva synkningen med de andras dialog liksom, det kändes lite obalanserat. Ja, jag förstår vad du menar. Ja, men förutom det där så tycker jag att de har ju lyckats rätt så bra med dagens teknik och beroende på vilken som bestämmer sig för att göra liksom en remake, tror jag att de har ju mycket att lyckas med. Ja, filmen är ju ett spektakel liksom för sin tid. Det är intressant att se. Det är som jag säger, de här rymdmiljöerna är ju väldigt vackra. Ja, det håller jag verkligen med om. En väldigt snygg design på miljön. Och det är en sak man inte får se heller så mycket. Man får inte se så många andra planeter. Utan det är oftast rymdstationer man får se. Jo, det är väl bara en planet de åker till. Det är ju den där för att lista ut kartan. Det skulle ju vara liksom intressant att få veta varför. Liksom den enda teorin jag skulle kunna ha, det är ju att eventuellt, det sägs väl inte, men det känns som kanske att Dredge har liksom utplånat kanske ganska många av planeterna. Fast Dredge verkar ju inte bry sig särskilt mycket om de andra raserna. De är så hyperfokuserade på just mänskliga rasen. Det är någonting som inte riktigt förklaras. Men alltså det här Titanprojektet är ju att skapa nya planeter i princip. Så kan vi fråga sig varför är de hotade av det då, specifikt? För de är ju någon slags energivarelser. De behöver inte ens en planet för att leva liksom. Vad är det då som de hotas av? Ja, det hade varit intressant att veta också. Det får man aldrig veta. Och frågan är liksom, är alla de utplånade nu? Eller var det bara just det här skeppet som jagade humans?
Så det är frågan är om alla Dredge var rädd för det här eller om det här var bara en liten faction av Dredge som jagade humans. Värt att tänka på. De har ju byggt upp en del intressanta världar och kulturer där, så att det stimulerar fantasin. Ja, så det hade varit kul om de gjorde något mer. En 2 hade de definitivt kunnat gjort. För det finns så mycket de kan fortsätta storyn med. Flera vägar att gå. Eftersom att de introducerar så många olika raser. Och nu har mänskligheten fått en ny planet. Men de är fortfarande en minoritet, så det finns ju mycket som hotar mänskligheten fortfarande. Ja, det är en intressant vinkel för berättandet också. Att människan har ju blivit som en förtryckt minoritet som liksom anses bara vara någon slags lösdrivande liksom. Ja, de slutar som slavar eller man bara ser, som prydnader. Man ser inte så mycket i många filmer att människan hamnar i en sån situation. Det brukar också vara tvärtom. Människorna gör det mot andra. Och sig själv. Andra filmer kan sluta med att människan utplånar sig själv. De kommer inte överens på den nya planeten. Kan inte komma på något mer om inte ni har några idéer. Nej, men då kan vi ta mera idéer för filmer då. Ja, det Secrets of Nim lät ju intressant. Och det är perfekt, för det är ju samma person som har gjort den väl. Ja, sen hade jag ju lyft det här om att vi kunde se om Blade Runner. Ja, just det. Och uppföljaren på den. Ja, absolut. Jag visste inte ens att det fanns en uppföljare på den. Jo, den kom för några år sedan. De tog god tid på sig. Ja, okej. Jo, för Blade Runner är ju inte ny. Det är funnits tag. Om man är sugen på fler såna här filmer som blandar animering så finns ju också Treasure Planet. Den Disney är bra. Ja. Den var länge sedan. Ja, absolut. Det är också en riktigt bra film. Får vi se om vi är full grupp nästa vecka, så kanske vi kan se Dune Part 2. Ja, det har skjutits upp länge nu. Jag vet. Omständigheter bara. Ja, det är alltid en som saknas. Ja, men annars så får jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, tack och hej. Tackar för mig.